Allting som jag har trott på har de jävlarna slängt på soptippen. Allting har de monterat ner. Välfärden, solidariteten, gemenskapen. Allting har de slagit sönder. Skolan och vården. Det är sagt vad det är jobbigt att hålla näsan ovanför vattnet I, i det här jävla samhället där orättvisa har uppbyggts till rättvisa och girigheten till högsta lag. Och ni medborgare, fy fan för er. Varför låter ni er förnedras? Varför trivs ni i förnedringen? Varför låter ni dem förnedra de svaga? Är allting för sent? Varför gör ni ingenting? Återstår ingenting annat än att låta borgarna trampa på i ullstrumporna. Äh. Jag skiter i allting förresten. Ni kan ta er i brasan hela gängen. Om några månader eller några ja, två månader, så slänger jag båten i sjön och Lägg mig vid Måseskär och, och fiskar makrill.